Han älskas av henne och hon tar hans drömmars gestalt. Det köpa sig ringar, en våning han tingar och ett paraply, men för två. Sin lycka att hängna när räkningar regnar är himlen ljusblå ändå. Karin Gattman var Göteborgsflicka mer än de flesta. Hon var nämligen född i Masthugget. Och det var inte utan att det hördes. När revyns charmör ville lägga armen om hennes liv sa Karin på sin hamnstads vilda språk: tavla inte på min kropp. Men söt var hon, även om hon talade göteborgska. Hon tillhörde tidigt Axel Engdahls garde av skönheter. Olaf Sandborg. När jag såg honom i Iskarven kommer på Dramaten förra säsongen förebrådde jag mig att jag utsatt en så utmärkt konstnär för sådana obehag som den han fick genomgå som i Göteborg.